Hej hej och välkomna till min kanal, jag som lär och blir, och det är dags för avsnitt nummer 2 i Ben & Ed. Vi ska ut och springa. Och den kartan vi har laddat upp här, det är nummer 5. Och det är en clown. Han ser glad ut. Och då ska vi se vad som händer. Om ni inte sett förra avsnittet så... Jag ramlade ner mitt huvud. Ja, om ni inte sett förra avsnittet så se det. För att det är konstigt. Och då fattar man inte vad spelet går ut på. Här kan vi då, om ni inte orkar se andra avsnittet, eller första avsnittet, som det här andra, man är en zombie och man springer, och det är det. Det är det som händer. Det händer inte mer än så. Jädrans blir det hårdrock, vill jag säga. Han såg ungefär som jag när jag spelade datorspel. Fast jag har ingen sågklinga över magen, men bortsett från det så är det rätt slik, jättebra. Okej, jag vill ha en kropp, tackar som frågar. Okej, vad ska vi göra? Vi ska springa. Han springer där, okej. Och sågblad. Och han står sönder. Och jag antar att vi ska upp. Åh, oh, titta, böna. Och jag vet att det inte är bönor, men det... Det spelar ingen roll om det är bönor eller löner. Vi ska springa. Jag fastnar ju på allt här, kom igen då. Okej, han vill klappa händerna för han är riktigt glad. Hoppa, hoppa. Och titta, fler burkar. Det är ju som julafton här. Whoop! Jag lägger mig här då. Ja, men då så. Ja, men nu vet vi. Så att när man springer upp så blir han alldeles, alldeles till sig. Nu ska vi... Ja, fastna inte här då. Spring! Spring! Det går så där. Ed, du är helt värdelös på det här. Det är det enda jag har att säga. Slå mig inte. Slå mig inte. Slå mig inte. Här har vi. Pila upp. Nu jädrans. Okej, så vi ska upp. Och där kommer handen. Ja, men det gick faktiskt som planerat. Om jag ska vara ärlig. Nej, ja, upp. Där ja, perfekt. Det är ju smidigare än en elefant i en kiosk. Och där kommer handen. Och jag hoppade över den. Like a boss, här hoppar vi upp. Okej, okay, så handen. Kanon. En kanon är ingen kanon. Hopp. Jag fintar honom. Eller ja. Nu är vi fast i vinkelvolten. Nej. Ja då, nej. Det kan gå bättre. Nu då, nu Ed. Nu vet vi vad vi ska göra. Vi ska upp för en trappa. Han slår, han träffar. Om ni någonsin har funderat på hur det känns att vara en ins. Jag flög så fort att jag kommer slå alla hästar så hårt. Ja, om ni känt, vi vet hur det är att vara mygga. Spelar det här spelet. Och där kommer handen. Och den här vände. Nu är det jobbigt. Nej, det är inte ett dugg jobbigt här ju. Det går ju hur bra som helst. Upp, och upp, och upp, och ner. Ja. Om det inte vore så att jag inte var helt inkompetent på det här spelet så hade det underlättat. Nu jävlar ska han få smaka. Jag flyger! Jag ramlar. Okej, ny strategi. Upp och... Man får inte gå nära hans händer. För då jädrans blir det inte bra. Nu springer vi. Spring Ed, du kan men inte gå. Vi kan rulla, vi kan rulla. Upp! Ja, perfekt. Upp, upp för trappan. Ja då, där är vi på gång. Nu kommer han bli alldeles till sig. Och då kommer det säkert en hand bakom nu snart på att retas. Nej, den kommer här. Och så väntar vi. Vi väntar. Vi väntar. Upp! Och så upp. Upp, upp, upp och upp. Okej, vart är han? Jag gillar ju inte att handen ska snurra av. Den här som... bakifrån, för det är ju lite bekymmersamt. När man springer framåt. För då ser man inte bakåt. Om man inte ska vara helt wild and crazy. Nu jädrans. Genom den där. Och så den där vill vi ha. Nej, vi skiter i dem. Vi skiter i dem. Skit i dem. Skit i dem. Vi springer. Och vart är han? Och upp, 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 upp. Nej, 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 nej. Var ju sån här. Jag var framme. Jag var framme vid kanonen. Okej, nu jädrans ska vi finta. Och så rullar vi. Och så ramlar vi inte ner. Det gjorde vi inte. Vi ramlar inte ner. Nu kommer vi upp. Nu kan vi det här. Nu vet vi alla hans knep. Han snurrar åt det hållet och springer vi. Gud vad vi ska springa. Upp för trappan. Och där kom hans hand. Och han snurrar åt det hållet. Då går vi åt det här hållet. Han fortsätter snurra åt det hållet. Så nu, och där kan vi så. Ja, men jag fastnar då. Så att det är bra. Det var faktiskt så här jag ville göra. Nej, han har bestämt sig för att han bor här nu. Man kan zooma ut. Det stod det inte i instruktionsboken.
Det var en detalj de glömde säga. Oh! Jag flög stolprot. Nu jädrans. Hur svårt ska det vara? Alltså allt jag ska göra, jag ska springa och så ska jag inte bli slagen och så ska jag göra rätt. Och de tre sakerna borde ju inte vara så förbannat svårt att få ihop. Och nu snurrar något fel håll också, naturligtvis. Nu är det en Babsan. Nu då, nu upp, upp. Upp, upp och upp. Och vart är han? Vart är han? Där är han. Vi väntar att han åker förbi så vi slipper få den i nyllet. Och så hoppas vi att han inte vänder nu. Och så rullar vi igenom den här gången för att det gick så jädra illa senast. Och så åker vi förbi. Och så åker vi förbi. Nu, kolla, kolla. Framsteg! Ett avancemang. Och så hopp och hopp och hopp. Och så och hopp! Och Eva då? Jag ska ta bönorna. Inte sådär. Hur gör man då? Där, sådär. Och ja men titta där. Och då, där flyger vi in. Och då kittlas det i hans njure och han blir alldeles till sig. Och nu har vi tagit vårt, kolla uppe, vi har tagit ett liv och nu blir han en trummis istället. Men det är lugnt, för nu har vi kommit på hemligheten. Det är lite som öppna hemlighetens kammare. Och det kommer hemligheter. Eller ja. Det var lite det Harry Potter handlade om. En galen clown som ville slå ner barn från en stege. Det är inte så många som vet att det är det som är storyn. Okej, där har vi en kanon. Ja, då springer vi väl till den. Hur svårt kan det vara? Och så kan vi bara hoppa rakt upp och klara oss. Vi tar det försiktigt nu. Hoppa! Duktig Ed. Och så hoppa! Ja då! Titta! Och så kommer handen. Och så hoppa! Jag låter sjukt intelligent när jag gör det här. Det känner jag ju redan nu. Men kanon. Det funkar att ta den ibland. Så där är jag. Någonting säger Martin. Okej. Okay. Jag träffade fast jag inte träffade. Nu är han helt white. Nu. Nej. Sluta. Sluta. Lämna mig i fred. Nu har vi en kanon kvar. Hur snabbt snurrar han nu då? Skitsnabbt. Och nu. Jädrans. Regel nummer ett. Bli inte sågad i många små bitar. För att det är dåligt för hälsan. Jädras, nu ska vi upp för trappan. Och tiden är lugnt än så länge. Jag har inte ens gjort bort mig än. Vart är handen? Vart är handen? Där är handen. Vart är jag? Det har ramlat ner. Kan han inte snurra? Jag vill se vad han håller på med. Han är ju inte... Han är inte ens... Ja, det är ju rätt. Ja då, men... Upp, upp. Kämpa. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det var lugnt. Okej, om jag går upp... Oh! Oh, hopp. Han snurrar ju jättefort. Som en larv. Okej, vart ska vi nu då? Nu ska vi kolla vägen. För vi har en kanon där och när vi tar... Han hamnar ju bara fortsätta där. Ja, men då så. Hurra. Har jag fintat honom? Jag har lurat clownen. Jag är så fruktansvärt bra på det här spelet att spelet inte förstår hur det ska hantera mig. Och vart har vi huvudet? Titta. Men... Jag missade. Jag sprang hela vägen upp. Och så missade jag skottet. Och så ramlade jag ner. Och så ska vi göra det en gång till. För att det är så himla... Det gick rätt bra. Det inte jag tänkte göra. Men... Ska vi inte klaga? Tar vi här hållet. Och så hopp. Det är lugnt. Och så hopp. Och så och hopp. Nu kolla, kolla. Jag kommer klara banan, kanske. Vilken är det? Jag har inte använt. Nej, nej, nej. Oh, nej. Jag vill ner. Jag vill ner. Jag är nere. Och nu snurrar han som folk, ja. Duktig clown. Titta, vi gjorde rätt. Och vi... Alltså det här ser ut när jag är nybocken för övrigt. Nu står han still. Jag ser målet. Och nu ska vi inte gå in i hans taggar och bli många små zombies. Utan nu bara springer vi in. Vi skuttar så elegant. Och vi har hittat... Hej kompis! Hej! Nej! Nej, vet ni vad? Vi fick inte vara med. Vi tar en fuktstrupare. Som jag höll på att sätta i halsen. Det var spännande. Okej. Okay.
Så... nu är det något som inte stämmer här. Bonus level. Vart är det? Nej. Ja, men varför inte? Hur svårt kan det vara? Jag menar, den här bossen var ju lättare än smör på en solig dag. Ja. Det är ju inte så bra. Ska man hoppa ner och hoppas på det bästa? Eller vad ska man göra? Nej. Det gick inget bra det där heller. Kan man springa någon annanstans då? Eller ska man ner i det här hålet en gång? Man kan ju knappast vara så att man ska hoppa på de här pinnarna. För det går ju så där. Kan jag väl erkänna. Nu jädrans. Vi har gjort framsteg. Vi har hittat en checkpoint. Och en hel armé av bönor och löner. Jag blev många små zombies. Så man ska alltså ramla ner på pinnar utan att dö helst. Det där funkar ju. Och nu? Okej, den lampan. Vi skiter i lampan. Det är en ny plan. Vi provar en gång till. Det kanske går bättre den här gången. Vad står jag på? Okej, vi... nej. Nej, vet ni vad? Gott folk, nu jävlarant. Nu ska vi ner. Vi ska ner så fint. Rakt ner. Rätt ner på pinnen. På den pinnen och på den pinnen. Nej, titta, nu tappar vi farten. Där ja. Nej. Nej, vet ni vad? Det går ju så bra. Nästan. Där har vi en pinne. Den ska vi på. Den och den. Den. Där, nej. Nej. Vad är det för... Vad är det här? Det är inte ens okej längre. Jag kommer... Nu, där. Där, och så pinne. Hur? Det här spelet tar inte fram den bästa sidan hos människor, så kan man säga. Där, pinne, där, och så sakta vi ner, och så sakta vi ner, och så sakta vi ner, och där. Jag flög så långsamt så att hälften har varit nog. Det gick så långsamt så att jag såg inte ens en ljusstrimma av hopp för att det gick så... fruktansvärt långsamt. Och där, titta där. Checkpoint. Titta, jag kommer ihåg hur man duckade. Och nu. Nej. Titta, vi klarade det där. Ska jag kanonen skjuta på mig nu också, så blir jag lite deprimerad. Hopp åt sidan. Finta. Wow, där var kanonen. Det är kanoner till höger och till vänster och framåt och bakåt. Hoppa! Ja, nej! Okej, men nu vet... Duka, nu vet vi vad vi ska göra. Nu är det hur lätt som helst där. Så är det lugnt från den kanonen. Ett problem löst. Nu skjuter kanske... Ja, den skjuter inte på! Den skjuter inte bakifrån, då är det ju lugnt. Då är det ju lättare än... vad man någonsin kan drömma om. De skjuter ju inte ens mot mig. Då så. Då är det bara att springa på lån. Vi har överlistat spelet för att vi är så fruktansvärt många zombies samtidigt. Till höger och till vänster. Och ett hopp. Nej. Den musiken däremot, den är ju fantastisk. Du. Det värsta är att det här är ju ett tv-program jag nästan skulle kolla på. En zombie som springer, det är ju lite som Melodifestivalen. Man som sjunger mer kanske än spring. Wow, nej. Okej. Nu har vi det. Om ni undrar varför jag inte klippar bort alla misslyckade försök, så är det så att nej. Det blir ingenting med det, för jag har slutat med det för stunden. Så att ni ska få se. Om jag ska lida genom den här banan i 2 timmar och 3 kvart, då jädrar så ska ni lida också. Jag ska inte sitta här ensam i min ångest. Tillsammans är vi starka. Hej Baburiba. Ja. Ja, sådär. De 3 musketörerna, Ben och Jerry, Clint Eastwood, alla tillsammans, så att säga. Okej, men den här delen, den har jag ju löst. Och den här delen har jag också löst, fast jag klarade inte. Och det kanske låter märkligt att resonera så, men det är lite så jag känner. Nej, men jag tar den där då. Men jag står skitbra här. Åh, nej! Ja då! Det där var en del av planen.
faktiskt. Nej. Jag var så nära, men ändå var jag inte nära, utan ångest. Nej du. En kanon är ju inte så farligt, för att det är ju bara en kanon. Men två kanoner är dubbelt så många som en, och då blir det nästan tre. För två är ju faktiskt nästan tre, så vi kan lika gärna säga att det är tre. Fast ändå inte. Den här kanonen, första kulan fastnar på kanten, så det är lugnt. Och andra kulan bara dör sådär. Och tredje kulan hoppar mot sidan där och så är den borta. Bra. Nu skulle man kunna tro att man skulle kunna redigera bort det här, men det tänker jag inte. Nej, nu återigen. Nu kolla nu när vi klarar det. Vi springer, vi hoppar, vi rullar. Vi träffas. Vi ramlar ner. Vi skiter nu i den förbannade rullknappen. Titta hur kan rulla, det är så jävla meningslöst. Om man ska hålla på och rulla hela tiden, alltså det är ju helt onödigt. Det är som att jag ska ut och sparka boll. Men sten i ett grustag i Borås. Och jag vet inte riktigt varför Borås, men det är så. I den här jämförelsen är det Borås som gäller. Nu är det jobbigt. Nu är det inte jobbigt längre. Det går ju så bra, men sen är det en raksträcka. Det är en raksträcka och så kommer en giljotin. Det är så det. Det är som att sitta fast i en giljotin och sen ska man försöka ducka från själva giljotineringen. Och jag giljotinering är ett ord, precis som baguettuering. Baguettering. Allt går om man vill. När man baguetterar någon så är det precis så det låter. Man tar en baguette och så slår man dem i huvudet med en baguette tills de får smulor i håret och sen kommer kråkor och biter dem i näsan. Där har ni den beskrivningen på det ordet. Åh nej, jaha då! Jag fintar till höger och jag fintar till vänster och nu fintar vi neråt. Okej, vi avancerar. Vi kommer längre för varje försök och tiden rinner iväg. Så nu ska jag... Titta. Jag ska ta mig till checkpointen om det så blir det sista jag gör. Och om det fortsätter gå så här så är det sista jag kommer göra i mitt liv. För förr eller senare blir jag hungrig och vill äta. Om jag inte äter så behöver jag inte äta sen. Det är också en hemlighet. Så kan man tänka. Det är inte ett vettigt sätt att tänka, men det går. Och så skjuter vi, och så skjuter vi, och så... Och så, vi är kvar på banan. Skjut och förbannade kanon där, ja. Nu, rulla. Nej, det kommer en kant. Nej, nu ska de kanta, för det är jättebra. För nu... Nej, snart svär jag. Snart blir det fula ord som korvspade och stroganoff och apelsinjuice. Men det här går ju inte. Nu har vi det. Och den här musiken som är så förbannat upprepande så att hälften hade varit nog. Den var lite flashig så där i början. De första två timmarna av den här musiken. Nu har kanonerna har buggat. Vi ska springa. Vi ska hoppa. Vi ska hoppa på den första och på andra och tredje klossen också. Och nu. Okej. Där har vi en checkpoint. Hoppa! Ja då. Och så hoppa! Vi stukar foten. Men det gör ingenting. För vi kan fortsätta härifrån, för att jag ska avrunda den här videon och kanske gå och gråta en skvätt. Så tack så mycket för att ni har kollat på det här och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det, så blir jag glad. Och så ses vi i nästa video av Ben & Ed när jag ska bli strimlad av sågar. Tack så mycket och hej då!